JC! Så vad gillar tjejer? Good boys och bad boys. Alla tjejer säger exakt samma sak. Jag vill ha en snäll kille, jag vill ha en bra kille. Sen säger man dem dejta en dålig kille. Så här ser samhället ut. Jag gillar den här bilden. Den snälla killen jagar efter den snälla tjejen. Och den snälla tjejen jagar efter den dåliga killen. Och spalt nummer 2. Den snälla killen jagar efter den snälla tjejen. Och den snälla tjejen jagar efter den dåliga killen. Och den dåliga killen jagar efter haram-tjejen. Hon haram-tjejen. Och sen spalt nummer 3. Den snälla killen jagar efter den snälla tjejen. Och den snälla tjejen jagar efter den dåliga killen. Och den dåliga killen jagar efter haram-tjejen. Och haram-tjejen jagar efter han som är rik. Och spalt 4 kan man säga att den snälla killen, han står helt själv, haram. Och den snälla tjejen blir tillsammans med den dåliga killen. Och hon, haram-tjejen, blir tillsammans med den rika mannen. Nu säger jag inte att alla tjejer föredrar bad boys. Så jag vill inte ha någon fight mellan er. Varför dejtar bra tjejer bad boys? Jo, så här ligger det till. Bad boys är duktiga på att ge tjejen komplimanger, uppmärksamhet och spänning. Nu säger jag inte att good boy kan inte göra det. Men bad boy vågar mer. Bad boy tar för sig mer. Han säger saker som hon vill höra. Och så vi får inte glömma att vi lever i ett samhälle där de glamoriserar bad boy typer. Det jag vill säga på att kolla på alla skådespelare och alla rappare. Du vet, alla de har den typen av bad boy stilen. Så när har good boy chansen då? Så här ska jag göra, brorsan. Gå ut, råna en bank och se till att du blir tagen av polisen. Sitt in i några år, gå ut, gör massa tatueringar. För att se tjejer springa efter dig. Nej, bara skojar. Jag kan ge dig 2 tips, okej? Den första är att du måste ta för dig. Och då menar jag att du ska inte vara rädd för att höra ordet nej. Var inte rädd bara, tänk om hon gissar mig. Du måste se nackdelar och fördelar. Om hon säger nej, vad händer då? Det är bara ett nej. Men om hon säger ja, kolla så stor fördelar. Ni kanske blir tillsammans, skaffa barn, skaffa familj. Förstår du? Eller nummer 2, att vänta. Tills de här tjejerna blir kvinnor, okej? När tjejer blir mer mogna, det är då du kommer in i bilden. Det är då du vill ha en bra kille med jobb och framtid och bla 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 bla. Det är då du kommer in i bilden, brorsan, förstår du? För alla tjejer tänker så här. Bad boys är rolig för stunden, fast ingenting att ha i framtiden. Jamal, JC! JC! Jamal, JC!